försöka slå hastighetsrekord i väggen. Vi går över 135. Vi går att komma upp i 150 kanske. Har vi den. Den är lite spårig idag ser det ut som. Ganska bra förhållanden. Ja, jag tror att jag ska försöka åka rätt ner för hela väggen. Och se hur fort jag kan komma upp i. Jag var faktiskt uppe i 135 igår. Åh fy fan. Idag ska jag försöka upp över 150 tänkte jag. Hon åker bara rätt ner för hela väggen. Alltså då får du ta... Herr Ober, Eis, bitte. Åh, fy fan. Åh, fy fan.